Är du slut på? Ja, det var tufft det där. Jag trodde att jag skulle klara 2.20. Du gjorde det va? Ja. Hej Brolle, välkommen till Bosön. Tjenare, tack så mycket. Hur är läget? Det är bra. Kan du berätta lite om vad du gjort här idag? Jag hoppade höjdhopp. Och vilken höjd tog du? Nej, det var 2.20. Jag trodde jag skulle klara 2.30, men det var fasiken, det var lite väl. Men 2.20 gick bra. Det var bra idag. Per Andersson då, skötte han sig? Ja, det tyckte jag. Ja. Jag tyckte alla skötte sig. Ja. Faktiskt. När vi pratar om Bosön då, vad har du själv för relation till idrott? Jag har hört att du biljard kanske, eller var ja, du några... Ja, biljard, men jag höll på med de flesta idrotter när jag var grabb. Och fotboll och hockey framförallt. Ja. Men friidrott har jag aldrig testat på. Men det gick ju rätt bra. Ja. Har du någon merit du kan skryta med då? Någon idrottsdel som du själv har nu framför kameran? Ja, det är nog, skulle nog vara biljard. Okay. Tvåa i ungdoms-SM och trea. Så det är det? Så att, det var någonting som jag brann för och gjorde väldigt mycket när jag var yngre. Okay. Men sen, jag gillar idrott. Det är så här skönt, kreativt att hålla på med idrott. Man får tömma huvudet lite grann. Så. Ja, vad kul. Ja. Avslutningsvis då, det är tävling på lördag också. Vem ja. Vinner? Ja. Stick ut hakan. Rösta på dig själv. Ja, det är naturligtvis att rösta på mig själv. Gör det? Vinner du på lördag? Jag vet inte, jag har faktiskt inte sett de andra bidragen. De enda som jag vet är de som är med i min deltävling i Göteborg. Och det var också bra, men det känns bra. Jag känner mig, det är en bra, jag har en bra låt och det känns bra. Lugn och skön. Jättebra. Tack för att du tog tid. Tack du.